Peace. Det flyter kroppar i flodens mörka vatten, och strax in till dig knäcks en gren i natten. Vem jagar ditt liv? Vem hotar dig med kniv? Vem skrattar ett outhärdligt skratt? Vem gömmer sig i skärens dunkla natt? Det står en munk och ber nere på stranden, med nakna fötter i den varma sanden. Han flyger i trans någon annanstans. Han mumlar sina böner som besatt. Han våndas svårt i själens dunkla natt. Och sfinxen tiger framför pyramiden. Vi närmar oss den yttersta tiden. Fladdermössen skriker, det sista hindret viker. Skymningen hukar som en katt. Och sedan kommer själens dunkla natt. Kökskranen vägrar sluta droppa. Du hasar upp och värmer pulversoppa. Apatin är svår sedan många år. Din lust att sova gör dig schack och matt. Du irrar runt i själens dunkla natt. Bredvid varann på marken.